Jeg fik Helmut efter. Hej! Ja. Vi er i Berlin. Vi skal have premiere på Someone You Love, og på dansk hedder den En Du Elsker. Og jeg tycker, at det er en fantastisk film. Jeg hoppas, at ni ser den. Det var en stor kärleksgåva att få den filmen i min hand och göra den med Pernille. Och där ute har vi, vad heter den här platsen? Potsdamer Platz. Där gick jag för ett tag sedan, det tog 3 timmar på en röd matta med massa små hobbitar. Och nu är jag här med Pernille och det känns mycket bättre. Ja, du är så. Tack. Har det gått?